Maxwell med Center of the Universe. Mer nyheter med Isabel blir det först om en timme. Martina, Kodjo och David. Ja, och den här morgonen även Hanna Persson, känd som Hanna P från bloggen med samma namn. Det är, ja, det är väl fredagsstämning även om vi har hamnat mycket kring, ja, ilska. Rage, alla dess former. Det är så jävla fredags, det är ju Sverige, det är ju VM-kval ikväll. Ja. Och jag bryr mig om sånt. Du, på riktigt bryr dig om sånt, va? Ja. Du är inte ironisk nu. Nej, jag är inte ironisk alls. Fotboll. Nej, är du fotbolls... Nej, alltså, jag tänkte fråga vilken sport. Du är inte heller, nej. Inte heller. Det är provocerande för mig att höra. Men vadå, du älskar ju bara landskamper. Ja, men det är det. Ska bara Sverige. Men ja, exakt, men jag är inte så insatt i klubbfotboll och sånt där. Lite grann så. Men nu är det VM-kval och det är lite viktigt också. Det är de matcherna som är kvar är viktiga att vinna. Men kan du berätta då, dagens Sverige, match... Sverige-Irland. Ja. De spelar i Irland mot Irland. Och de måste vinna för att komma med VM? Eller? Nej, men just nu så är Tyskland etta. Och sen så är det Österrike, Irland och Sverige är på tredje plats. Delad andra plats, tror jag. Ja. Men så det är viktigt att att Sverige tar den här tvåan och kan bli bästa tvåan. Förlåt, men Irland känns inte som ett svårt lag. Va? Jo, men de är väl säkert jättebra. Jag vet, men jag, alltså, jag klabbar ihop Irland nu med, alltså, engelsktalande länder. Ja, de är ju jättefotbollsintresserade. Ja, rent fördomsfullt så skulle man nog kunna tänka mig att de är bättre eftersom de pratar engelska och nära England och kanske mer än fotbollskultur så. Men jag tror ändå att Sverige, svenska landslaget är bättre, plus att vi har Zlatan. The Zlat. Mm. Men alltså, jag tänker mig att irländerna är snälla fotbollsspelare. Jag har ingen aning, jag är inte alls insatt. Jag vet inte vem som är vem. Jo, men om men man de känns väldigt snälla. Ja, man ska nu klubba. Ja, kanske. Jag vet alltså, inte. Engelsmännen känns lite dryga i sin fotboll. Ja. Men de vet ju om att de är bra. Ja, men irländerna känns som sådär, oh, I'm sorry, did I touch the ball? Oh. Ja. God, jag vill bara ligga med irländare. De snackar så sexigt. Okay, ja, men jag tror att de är, sorry, I'm so sorry. Here, Zlatan is it. Here you go, take the ball. Oh. You're very tall, very tall. Och så tar man en öl efteråt. Ja, let's go. Point. Men skottarna var ju här och spelade fotboll mot Sverige, Skottland. Och då var det verkligen så här, vilken gemytlig, trevlig fotbollsstämning. De borde ju ändå vara på något sätt förebilder. För de gick runt sina kilts och bara var glada och trevliga. Drack lite väl mycket kanske. Men ändå glada och trevliga och sjöng någonting. We'll be coming, we'll be coming, we'll be coming down the road. Någonting sånt där. Gud, vad härligt. Nu började jag lite högt. Ja, men du klarade av det. Du har en fin röst. Det känns som att det ska bli en stegring. Och det blev det också. Det blev det också. Men inte den här gången. När jag gjorde en cover på deras fotbolls... jättegulliga skottar. Fattar hur Braveheart hade varit i Davids tolkning. They can take away our freedom. They can take away our lives, but they'll never have our freedom. Freedom, freedom. Gulligt. Finns det någon sport som du följer? Alltså, finns det något som du säger, åh, nu går det här på tvn? Nej, alltså, nej. Damernas EM-grej. Ja, EM-grej. Du menar fotboll? Ja, precis. Det följde jag väl lite, liksom. Men alltså, den enda sport jag håller på med, det är pingis. Alltså, Judah Friedlander som var här var också pingisnörd. Ja, men han hade ju med sig sitt... Spelar du fortfarande pingis då? Nej. Varför ska alltså, du så hållfullt? Nej, alltså pingis är ju kul liksom. Men det var typ den enda sport. Jag är väldigt bollrädd. Och det är ju en väldigt lätt boll i pingis, så det var ju skönt. Men jag slutade ju kanske när jag var 10. Ja. Så att nu ska det ju inget. Du gick på pingis, det var inte en fritidsgårdsspelande. Nej, jag gick på pingis, men det var mer typ så här, om ni klarar 10 bollar fram och tillbaka får ni en glass. Alltså, det var på den tiden, det är underbart. Men skulle du kunna spela en match nu? Tror du att du har kvar det? Ja, jag har ju försökt, men nej. Alltså, jag tror att jag ändå spelar mindre pingis än folk som har spelat mycket pingis på typ fritidsgårdar och i skolan. Okay. Så att jag är ju inte så bra. Nej. Alltså, att jag var bra på någon sport. Men... Jag tror vi behöver ett pingisbord. Jag känner nu att det håller på att formas en briljant idé av att vi kör internationella pingismästerskapen i Sveriges Radio. Men jag skulle verkligen, för jag spelade också pingis som barn. Mm. Alltså, men typ som du, att jag slutade kanske vid 11 års ålder. När jag var liten spelade jag. Och gick också på träning. Och jag har inte spelat i vuxen ålder, men jag har en känsla av att jag nog still got. Eller hur? Skulle det vara sånt självförtroende, Martina? Ja, men skulle det vara helt fel? Ja, det var det ju 14 år sedan. Ja, men jag tror det ändå.
jag får Men skulle det vara fel av oss att utmana övriga morgonprogram inom Sveriges Radio? Men kan vi inte öva först? Nej, men ja, men det är klart. Kan vi inte fixa ett bord först och se om jag har det? Ja, okej, ska vi fixa ett bord först, se om du fortfarande har det? För att det kommer typ hänga på dig. För jag tror, alltså jag upplevde det som att jag hade det då. Fast det finns men det gjorde jag med, men sen när man testar när man är äldre, man ska inte göra det. För och det då känns ju att det finns en risk att du kan vara the John McEnroe av pingis. Men det borde ju, alltså i detta stor... Vad fan, vad inne! Håll tillbaka den! Ja, det kommer bli så. Naturligtvis. Dalmålet kommer fram från ingenstans och bara tappar det totalt. Mm. Jag är helt säker på att det finns ett tennis. Pingisbord någonstans i det här huset. I det här stora huset måste det finnas. Ja. Ska vi göra det? Ska vi göra det? Ja. Charlotte. Charlotte. Vad betyder det betyder jajamän. Vi fick jajamän för ge mer jobb. Roligt. Första internationella pingismästerskapen i Sveriges Radio. Norrboy och Sam Smith med La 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 i morgonpasset i P3. Vi är alla så uppspelta och glada över att vi ska få hit ett pingisbord. För det var så jag uppfattade att diskussionen under låten slutade. Visst. Ja, ja, det var klubbat och bestämt. Men det blir väl då någonting som dyker upp nästa vecka, för nu är det ju redan fredag och vi måste ändå sno ett pingisbord från gymmet, verkar det som. Ja, framförallt var ju producent Charlotte så i extas över den här idén. Det var kul att se den typen av engagemang. Ja, helt plötsligt kommer det. Jag sitter på en liten artikel här från DN och jag tycker att den passar ihop lite grann med det vi har pratat om idag, Rage. Där de håller på att prata om olika jobbiga typer på arbetsplatsen. Där jag så här långt inser att jag är allihopa. Är du? Såklart. Men jag kan ju läsa upp några. Jag kan börja det. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olika typer av arketyper som vi stör oss på. Stereotyper liksom. Ja, vi börjar med en uppmärksamhetskåte. Ja, nej. David. Men martyren. Ni kanske känner igen dem, eller om ni är den personen så kan ni ropa hej. Martyren, ja men det är jag. Erbjuder sig att jobba exempelvis julafton och är ute efter att andra ska tycka synd om dem. Oh, vad sjukt att jag är här trots min förkylning. Martyren har egentligen ofta en baktanke. Om den erbjuder sig att jobba under julen är det därför att den vill vara ledig i påsk. Förekommer det här genom att själv erbjuda sig att ta julpasset, då är det plötsligt inte längre synd om martyren. Aha. Ja, men att om martyren säger typ ja, om jag kan gå in fast jag är sjuk, så, men nej, men lugnt, du behöver inte komma, då är det inte synd om mig. Nej. Pessimisten är ofta lite äldre. I ain't saying shit. Jag fattar inte ens referensen. Är ofta lite längre, har jobbat på arbetsplatsen länge. Den här personen... Det är också opassande att producenten skrattar högt och lite hånfullt, om jag bara får sticka in det. Jag ska kommentera Kodos ögon här medan. Den här personen säger alltid, det har vi redan gjort, eller det kommer aldrig att fundera, och sprider en dålig stämning. Ja, men det är väl hårt att säga att jag sprider dålig stämning. Det är ingen som stämning. Säger att det är du alls. Dina ögon säger allt. Kamera. Jag tittar bara upp. Okej, men jag kan titta på David. Ja. För att ändra på det här beteendet kan du be pessimisterna komma med egna förslag som inte har gjorts förut och som kommer att fungera. Ska något förändras på företaget är det tips att sätta pessimisten i en projektgrupp som ska komma med förslag. Besservisen, hon är ju inte här idag, har alltid rätt och ska alltid ha sista ordet i allt. Det här är en jobbig typ som dessutom kan vara farlig att förolämpa, no shit, eftersom besservisen inte drar sig för att hämnas. För att få personen att sluta hävda sig kan man själv förekomma och lyfta fram personens kvaliteter. Jag älskar dig. Gör du det? Det går också att efterfråga källan när personen tvärsäkert slår fast något. Fall inte i fällan och tro att personen alltid har rätt. Mobbaren. Ja. Kan vara genuint elak, men det kan också vara en person som hela tiden drar skämt som inte passar sig. Ja. Fast du är ju inte genuint elak. Nej, jag menar väl. Orsaken kan vara att personen är nervös. Eller i det här fallet att är det bäst att säga till personen att den här typen av skämt inte fungerar i den här gruppen. Tidsoptimisten kommer alltid för sent. Nej, förlåt, du kommer inte för sent. Nej, det gör jag inte. Jag kommer precis alltid i AC-tid. Ja, det gör du. Ja. Försök intala andra att det beror på ett personlighetsdrag och inte något med lathet eller nonchalans att göra. Det här är bästa tricket att inte spela med. Låt personen veta att du märker att den är sen och att du inte tycker att det är okej. Mm-hmm. Smita den. Ta 2 timmars lunch. Får alltid något fel på datorn och kan av olika anledningar aldrig arbeta. I det här fallet kan du konfrontera personen och visa att du ser... Vadå ser vad?
Nämn till exempel att den här, det här är femte gången på en vecka som din dator är trasig. Och det var de arketyperna. Jag vågar påstå att jag är lite av en mobbare och martyr. Jag tycker faktiskt inte att mobbaren stämmer in på dig, Kodjo. Nej. Jag tycker inte det. Du är lite martyr. Ja. Du är en slags skämtare, men inte mobbare. Jag tycker inte faktiskt taskigt. Inte det. Nej. Däremot så kan jag ju absolut ta på mig pessimisten. Och, nu låter det som han som skickade mail till McDonalds. Jag tycker. Ja. Jag kan ta på mig. Jag, av de här typerna så är jag ju den, naturligtvis. Och besserwissern är ju... Besserwisser. Ja. Hanna, du som jobbar hemifrån mycket. Ja, jag tänkte på det. Det är jättesvårt för mig att säga. Är du ens en typ? Alltså jag tror att jag också är typ alla de här grejerna, men kanske mot mig själv. Ja, eller drygt så drygt smitar den bara. Tidsoptimism, man börjar alltid för sent med det här. Alltså jag frilansar ju, så att ja, man börjar med projekten för sent. Och, ja. Är du lite av en smiter också kanske? Ja. Jag ska skriva, men jag ska börja verkligen. Ta lång lunch idag. Var ska du någonstans? Ut. Ja. Kollektionen med dig själv. Hemma i soffan. Jag ska på tålåt mig vara. Ja, men jag får väl jobba julafton då. Hur länge ska man duscha? Vilken typ är du då, David? Jag vet inte, jag tror också att jag är någon slags kombination av ett par, tre stycken av dem. Jag skulle säga besserwissern. Snarare i det fall att du oftast, du står på dig, även fast du inte har rätt. Jag står på mig utan källförteckning, så skulle jag säga. Det är inte, men det är inte det man tänker på. Jag tyckte, vad heter den, tidsoptimisten passade in på det. Men du kommer ju inte för sent. Nej, men här är det ju någonting som börjar på riktigt. Ifall det är någonting som inte börjar på riktigt en tid, då har jag svårt för att passa den tiden. Menar du som ett möte? Eller som ett film. Möte, ja. Eller men någonting som inte är live-radio inför drygt en halv miljon människor, då har jag svårt att passa tiden. Ja. Alltså jag vågar ju påstå att vi allihopa, om det gäller morgonpasset, vi ska ses vid en viss specifik tid. Då är vi alla tidsoptimister. Ja, verkligen. Vi ses klockan 5, då börjar jag försöka komma 5:30 så att jag inte är först på plats. Ja, men det är för att alla känner till de här bristerna hos alla andra. Så, men han är ändå inte där nu. Nej. Och så står båda så hemma. Och så hemma. Drar alla på, det är fruktansvärt att vi ska ses utanför jobbet faktiskt. Alla ringer från taxin. Jag bara, jag är på väg. Ja, visst. Jag hör att du är naken. Stäng av kranen nu och sätt dig i taxin. Marlene med Bon Voyage i morgonpasset i P3. Hanna, vad ska du göra i helgen? Det är ju faktiskt fredag idag. Mina svärföräldrar kommer ner. Ja. Hurra! Kommer de från Sundsvall då? Japp. Yes. Mm. Vad har du planerat för storstilat, kul, flådigt? Ja, kanapéer. Ja, nej, men det finns ju en nackdel med Stockholm, och det är att man måste vara ute i sån jäkla god tid för att boka bord. Ja. Och det har ju inte jag gjort. Nej. Så att det blir ju köttsoppa hemma då. Ja, men det är väl också mysigt. Ja, och sen ska de få hjälpa oss och typ fixa lägenheten och sånt där. Ja. Annat kul. Mm-hmm. Men ska du inte förbereda någon sån här mysig förrätt? Ja, tänker du då? Såna här, vad heter de? Puffy puff... krustig grejer som man kan lägga saker och ting i, som en halv boll. Smördegsgrej. Nej, torkade boll i krustig puff. Ja, krusader tänker du på. Är det heter? Krusader, men, alltså för jag att göra. Inte, ja, men det är som krusader. Tänk dig en halv fotboll som du skär av och så är det gjort utav något hårt brödmaterial. Det är som ett litet hårt pajskal som man kan lägga typ skagen i och så. Exakt. En och sån typ lite dill och någon räka kanske. Ja, en sån fint det har du lagt upp förut. Det har hänt. En sån ishavsröra, de där stora rombitarna och en räka på. Boom. Bob's Ronco. Det är inget jag planerat, men kanske. Tack för idén. Är du som bra på mat? Lagar mat? Ja. Nej, det är jag väl egentligen inte. Min sambo skulle nog säga att jag kanske inte. Men, ja, jag vet inte. Stuvad makaroner är jag bra på. Ja. Svalkorv och sånt. Ja. Men jag är väl ingen liksom finsmakare och sådär. Nej, jag fattar. Men vad ska ni göra då nu när de är här? Är det någonting ni ska... Ska ni gå Stockholmsvarvet och bara gå runt och titta? De har ju varit här ganska mycket, så att jag vet faktiskt inte. Ni får, har ni någon förslag? Vad gör man med sina svarvisar? Alltså, turistbuss. Är det verkligen kul? Jag har inte gjort det, men jag funderar hela sommaren. Det har jag också tänkt på den här sommaren, att jag skulle vilja åka själv. Mm. Det finns ju de som har öppet tak och det verkar, man åker runt i stan. Och, jag tycker att det skulle vara kul även om man bor här. Turist i sin egen stad. Tänker jag. Mm. Som en kul grej, så kan man väl hoppa av när man vill. Man behöver inte sitta 2 timmar Nej. Om det är tråkigt. Nej. Eller sån här båt. Båt också, det skulle jag också vilja göra. Ja, jag tror det är kul. Jag skulle själv vilja göra det. Ja, men kanske. Bara så här, som en timme om det är fint väder. Mm. Så att de får lite ork.
ork när de ska hem och fixa hos er i lägenheten. Ni kan ju gå ut också, bara vara ute till fem. Ja, det är ju sista ett uteställe, jag vet inte om jag får säga det här som det här public service, men ett uteställe som jag var mycket på i sommar eller till från. Det är sista helgen där. Så att så du måste få med det också? Ja, och jag har planerat att de kanske kommer gå och lägga sig runt 10. Så då kanske man kan... Då drar du på dig partystassen. Ja. Och du tror att de går och lägger sig vid 10? Ja. Är de mormoner? Ja. Inget illa menat mot mormoner. Nej, absolut inte. Men bara att de kanske är ordentliga. Det är bara det jag menar. Ja, det är... Jag hoppas att du hinner med båda i så fall. Låter ju ändå som en underbar helg. Hanna, tusen tack för att du kom tillbaka till morgonpasset. Du är välkommen tillbaka när som, ska jag säga. Schysst.